Nej, men det är ju en jättestor morot såklart. Alltså det är, alla spelare i omklädningsrummet vill ju upp till A-laget, annars är man inte här. Jag heter Ludde Lundvall, 20 år och jag spelar som defensiv mittfältare. Jag heter Elton Hedström, 20 år, spelar som anfallare. Nej, men jag började spela fotboll som 4-5-åring i Folkfarsta, där jag bor. Och sen efter några år gick jag till IFK Haninge och spelade där i några år. Och sen gick jag till Hammarby, till mitt U17-år då. Och har varit här sedan dess. Just det. Och kommer man från de delarna av stan så är det ganska vanligt att man håller på Bayern sedan innan. Hur var det för dig och hur har det varit i familjen? Nej, men det är väl speciellt morfar som har försökt få mig till Bayern och vilket han har lyckats till. Jag kommer ihåg när jag var liten kom han alltid med Bayern accessoarer och kläder för att jag skulle bli Bayern såklart. Och det lyckades han med. Hade du någon tidig Bayern-spelare som du såg upp till extra mycket? Nej, men man har alltid kollat och det är klart Kennedy har varit, alltså, han var den största under den perioden, så det är klart man har kollat lite extra på han. Nej, men jag började spela fotboll när jag var typ där vid 5-6 åldern, uppe i Norrland i Umeå, i Ersmarks IK som det hette, en liten byförening. Spelade där tills jag var 15, gick då till UMFC Akademi som jag spelade i 2,5 år kanske. Sen drog jag till USA och college i ett halvår, kom hem. Flyttade till Skellefteå och spelade där i division 2. Just det. Och där lossnade du ju verkligen. Du öste in mål i tvåan för Skellefteå. Och sen ringde Hammarby och HTFF, eller hur var det? Ja, men exakt. Det var väldigt oväntat. Jag var bara hemma och så fick jag ett samtal från någon som sa att de var från Hammarby. Och jag blev ganska chockad. Det kändes ganska långt ifrån att de skulle upp i Norrland och leta. Så att, men det var jätteroligt och ja, sen tog vi det därifrån. Ja, alltså jag visste ju att det var en av Sveriges största klubbar liksom, och att det var ju en Stockholmsklubb, så att det var ju, man hade ju sett några så här derbyklipp och från, så att det var ju en liksom en så här känsla att wow, där vill jag också spela på Tele2 Arena. Jag vet att det var länge sedan det togs ett guld, tror jag. Så att det ska vi se till att ändra på snart. En nyckelspelare 2001, när det blev guld, var ju en anfallare från Umeå-trakten. Ja, Hermansson va? Ja, har du koll på honom? Ja, jag har lite koll på honom. Ja, jag träffade honom faktiskt. Ja, men han har inte gett dig något tips liksom, om hur man ska lyckas? Jo, vi hade han faktiskt en träning där uppe. Och då sa han att man skulle bredsida i hörnen. Det var allt han sa. Ja, gjorde ju mycket mål. Ja, jo. Du är ju en utav ett gäng som kommer upp från U19 nu till den här säsongen. Och för många av er handlar det såklart om att se och lära och försöka få så mycket speltid som möjligt. Första tiden, hur ser du på säsongstarten och liksom, vad är dina mål? Nej, såklart, mina mål är ju såklart som alla andra att först och främst ta en startplats i HTFF för år och göra det bra och få så mycket speltid som möjligt såklart. Och i framtiden såklart att komma upp i Hammarbys A-lag. Ja, det är jättetuff konkurrens i det här laget, vilket bara är bra i träning och sånt. Då får man pusha sig själv ännu hårdare för att nå dit man vill. Men alltså, absolut inte omöjligt skulle jag säga. Det är bara att ge hjärnet på träningarna och pusha hela tiden så kommer det nog. Det är också att gå från juniorfotboll till senior är ett kliv i sig bara. Och det, men där känner jag att jag har tagit kliv och blivit mer mogen och så där. Och samtidigt när man får möta A-lagsspelarna, man lär sig väldigt mycket av dem på träning och sådär. Så absolut skulle jag säga att man har tagit kliv bara under den här försäsongen. Hade du några favoritspelare liksom ute i
ja, världsspelare så där, som du har sett upp till när du växt upp och så, eller? Ja, men Messi har alltid varit en stor idol man har följt så där. Och sen så gillade jag faktiskt N'Golo Kanté väldigt mycket när han var i Premier League där. Så. Vad, om du får beskriva dig själv då som fotbollsspelare, vad är det för spetsegenskaper du tycker att du har? Nej, men jag är en spelare med god fysik skulle jag säga, där mina styrkor främst ligger i det defensiva spelet och duellspelet. Och jag gillar att springa och vinna andra bollar och bara spela tufft. Det händer ju ibland, som idag till exempel, att ni möts i lite olika internmatcher. Får matchas mot A-lagsspelare. Idag fick du stångas en del mot Mats Fenger och Pavle Vagic till exempel. Hur mycket lär man sig av det? Alltså jag skulle säga att man lär sig jättemycket. Det blir ju som att, ja, men det är ju den här nivån behöver man vara på liksom. Alltså om man inte kan göra mål mot de mittbackarna, då ska man inte vara i allsvenskan liksom längre fram. Utan det är jättenyttigt, och särskilt som anfallare liksom, att få stångas med dem och känna hur det är att ha dem i ryggen istället för någon division 1-back liksom. Mm. Så att det är jätteroligt. Det finns ju liksom högljudda personer i det laget. Davor till exempel ropar ju väldigt mycket på alla spelare. Hur mycket tar man in av det och hur mycket försöker man liksom lära sig att instruktioner man får och tips av de som är erfarna allsvenska spelare? Ja, men det betyder jättemycket. Alltså spelar mycket här i Hammarby liksom, och han vet ju vad han säger liksom, så att det när de där äldre spelarna pratar och liksom även tränarna, då när Kim säger någonting eller David, så det är ju, då lyssnar han ganska bra. Har du haft några förebilder inom fotbollen och spelare som du har sett upp till eller försökt efterlikna? Ja, alltså jag gillar väldigt mycket Fernando Torres när han var i Liverpool. Tycker han var jättebra. Och sen då, för jag är Liverpool-fan, så Luis Suarez när han var där också. Två ruskigt bra anfallare. Vad ser du är dina spetsegenskaper som anfallare och vilka bitar jobbar du extra mycket på? Jag skulle säga att mina spetsegenskaper är väl att jag är ganska smart. Jag löper ganska i bra ytor i djupled. Liksom jag kommer mycket blindside på backarna och jobbar mycket med rörelsemönstret där. Sen skulle jag säga att det jag jobbar mest på är ju mitt felvända spel. Att suga in bollen bättre. När man har som Fenger och Vagic i ryggen så gäller det att inte förlora den bollen. Utan att vara liksom så stark som möjligt och behålla bollen inom laget.